Välkommen till dagens video där jag ska ta dig igenom en spännande resa. Vi ska unboxa inte mindre än två produkter. Det ena är ett larmpaket och det andra ett temperaturlarmpaket. Lite snarlika, men vi kör en unboxing på båda produkterna och pratar om olika för- och nackdelar med respektive paket. Ja, men de här paketen, det är din nyckel till enkel och effektiv övervakning av inte bara temperatur, fukt, utan även olika typer utav larmer som kan uppstå i olika situationer i din vardag. Så följ med mig in och upptäck hur Accurate larmpaket och Temp-larmpaket kan göra din vardag lite enklare och ge dig tid till annat. De här två paketen, de är toppmoderna lösningar för övervakning. De är designade för att enkelt kunna hålla koll på olika saker på distans. Det kan handla om att du vill övervaka larmingångar, till exempel magnetkontakter, nivåbrytare och så vidare. Men det kan också handla om att du bara vill hålla koll på en temperatur och en fuktighet över tid eller få larm precis när någonting går över en viss gräns. Båda de här paketerna ansluts enkelt till mobilnätet och de levereras med SIM-kort och konfigurations- och övervakningsplattform. Allt är färdigt. Så det är ganska lätt att komma igång med dem. De här paketen passar dig som behöver förvalta olika typer av egendomar men också ha koll på olika saker på distans. Olika typer av anläggningar, olika typer av driftsituationer. Men låt oss inte gå vilse i alla de här egenskaperna utan först ska vi ju faktiskt titta vad som finns i paketet. Den här enheten levereras i en enkel förpackning och du öppnar den bara genom att ta av fronten och i det här paketet så ligger sedan enheten. Enheten levereras då ihopsatt med ett gummiband för att du enkelt ska kunna komma åt att aktivera den och sen skruva ihop den. Men mer om det lite senare. Så i paketet så finns det också skruvar för att kunna skruva ihop enheten. Och dessutom så finns det ju också ett nätaggregat och nätaggregatet används för att ladda enheten och strömförsörja enheten under drift. Enheten fungerar ju också ett tag på batteri. Men för dig som vill ha en installation där du behöver täta uppdateringar och så vidare så är fast anslutning till ström en rekommendation. Den här enheten den ansluter till mobilnätens 4G och 5G-nät. LTE-M kallas tekniken och det här är en lågenergiteknik som drar lite ström av enheterna men som når väldigt långt in i till exempel byggnader. Speciellt avsett för att överföra data från kanske lite mer svårtillgängliga plats. SIM-kortet är inkluderat i den här enheten och du behöver därför inte göra någonting mer än att bara aktivera den. Installation då. Ja, men installationen av den här enheten är enkel. Du får ut enheten, du tar bort gummisnodden, du öppnar kapslingen, ansluter batteriet, du aktiverar switchen. Strömbrytaren ska då vara i läge neråt. Och sen trycker ihop kapslingen. Och då kommer enheten att börja att lysa med sin LED. Och väl du har tryckt upp kapslingen så finns det då fyra stycken skruvhål på baksidan. Den här lysdioden kommer att indikera om batteriet är urladdat och då kommer den att lysa med ett brun-orange sken och då vet du att det är dags att ladda batteriet. Men du kan också se det direkt i vår plattform. I botten på kartongen så finns det också en quick start guide och den här quick start guiden den har olika QR-koder på sig. Du kan scanna QR-koden för att läsa manualen och sen så scannar du en annan QR-kod för att aktivera ditt konto. Som jag var inne på nyss så strömmatas enheten och i botten på kapslingen så finns det då en anslutningsmöjlighet för en barrel connector eller en rund vanlig nätaggregatsplugg. Den här drivs på 5 volt och du får med ett nätaggregat i paketet. Enheten har ett inbyggt batteri och hur länge det här batteriet kommer att räcka. Det beror på hur ofta du hämtar data från enheten, om du väljer att använda SMS-funktionaliteten eller inte. Och hur många mätdata du lagrar i enheten innan du ska skicka. Så att ge ett rakt svar på hur länge batteriet räcker, det är väldigt svårt. Men om du ska jobba med den här enheten och den ska sitta på samma plats mer än ett par veckor, då kan det vara rekommenderat om du gör täta uppdateringar att du ansluter den till ett vägguttag eller för den delen skull
kompletterar med en solcellsladdning eller annan energikälla. Om den här setupen inte passar dig så får du helt enkelt sänka uppdateringsfrekvensen och lagra fler mätvärden i enheten. För enheten, den kan lagra ett antal mätvärden och sen skicka upp allting till plattformen. Alternativt så kan den skicka vid varje avläsning. Om enheten då ligger offline och loggar mätvärden så kommer den att vakna upp och skicka larm direkt om till exempel en temperaturgräns avläses under den larmgräns du har satt. Så att även om enheten kanske normalt sett inte ska uppdatera sig varje timme så kommer den att rapportera mer frekvent om den detekterar att temperaturgränsen är under den gränsen du har satt in. Den här enheten också inbyggda sensorer för att mäta temperatur och luftfuktighet, och där är högprecisionssensorer. Tänka på det att om du sätter en tät uppdateringsfrekvens, då kommer det automatiskt att bli lite varmt i kapslingen och då kommer det att torka ur. Så sätt hellre en lite glesare uppdateringsfrekvens, framförallt om det är luftfuktighet och temperatur som du är ute efter. På kortet så sitter det monterat en temperatursensor, och vill du mäta utanför kapslingen så skruvar du bara loss den medföljande temperatursensorn och kompletterar med en extern temperaturprov istället. På andra sidan av enheten så finns det en rad olika anslutningar, och här kan man ansluta till exempel larmingångarna och även reläutgången. Och det stora som skiljer de här två paketen, det är att på larmpaketet så kan du styra utgången ifrån våran plattform. På Templarm-paketet så styrs utgången baserat på vilken temperatur som avläses. Så om det går under en viss temperatur slår reläet på. Om det går över en viss temperatur så slår reläet av. Mycket enkelt. Så här på kortet kan vi också se anslutningen till batteriet. Och batteriet, det kommer att laddas via en inbyggd batteriladdare på kortet. Men värt att veta det är att det här är ett litiumpolymerbatteri. Och de batterierna får inte laddas under 0 grader eller över plus 50. Det finns en inbyggd logik som gör att batteriladdningen stängs av om temperaturen är för låg eller för hög. Så oavsett hur du spänningsmatar den här enheten på batteri så kommer den inte att laddas automatiskt under vissa temperaturer. Men har du den ansluten till ett vanligt vägguttag, temperaturerna är normala, då kommer batteriet kontinuerligt att laddas upp. Så är det så att du hamnar i en situation där strömmen går, då kan du fortfarande få larm från enheten, för den fungerar i ganska lång tid efter att strömmen har gått. Och det här kan vara helt perfekt om man har en anläggning där man vet att det kan vara strömlöst under vissa tider, men man verkligen vill ha kontroll över vad som händer på platsen. Den här enheten, den är lätt att installera tack vare att det finns två stycken skruvhål på framsidan. Och enheten kan kompletteras med ett väggfäste, och väggfästet det skruvas då på baksidan. Så väggfästet sitter fast på det här sättet, och sen så sätter man alltså en fästbricka på väggen, och då kan man helt enkelt bara slida fast den här och enheten sitter låst på väggen och lätt att ta bort om man på något sätt behöver flytta den här vidare. En sak som är lite unik med våra paket är att vi använder samma plattform både för att hämta mätdata och för att konfigurera enheten. Så jag tänkte att vi skulle djupdyka lite grann i hur plattformen ser ut när du väl loggar in. För att komma in i plattformen, scanna QR-koden på baksidan och du får sätta ditt användarnamn och lösenord. Sen har du tillgång till mätdata så fort enheten har skickat över sina uppdateringar. När du får ut din enhet så har den naturligtvis inte så här mycket data att tillgå. Men så här ser själva plattformen ut. Vi kan se batterispänningen som är på 100%. Den här enheten sitter faktiskt i en fastighet jag äger. Och den är ansluten till ett vägguttag. Så den är på 100%. Temperaturen för närvarande där 14 grader och vi ser luftfuktighetsnivån. Värdet här kommer att uppdateras varje gång när enheten skickar värde, och färgen kommer att variera lite grann beroende på de aktuella värdena. Så bakgrundsfärgen kan vara både röd, gul och grön med mera. Du hittar mer info på vår hemsida om exakt hur de här färgerna ändras. Eventuella larm, de dyker upp här på engelska. Här har vi då ett temperaturlarm som har, den har överskridit en nivå. Och de här kan vi då
bekräfta genom att trycka på acknowledge eller bara trycka på clear. Jag väljer att acknowledge, det vill säga bekräfta larmet, och då försvinner den ur listan. Det där larmet får jag också ut på mail till mig. Här kan vi då se temperaturtrenderna och det kan vi se i en större vy, och vi kan också välja att, nu ska vi se, vi kan till exempel se hur det har varit 30 dagar tillbaka på temperaturen på just den här enheten. Samma gäller då för luftfuktighet naturligtvis. Vi kan se status på ingångarna, så om vi har en larmingång, eller vi kan också se status på utgången, om den är igång eller inte. Lite driftsdata från enheten. Vi har serienummer på den. Vi har senaste gången den rapporterat och vi har en bra signalstyrka på platsen. Vi har en matningsspänning på 4,24 volt, vilket tyder på att batteriet är fulladdat. Och så har vi då avancerade inställningar. Och här kan man då göra i princip alla inställningar som behövs på enheten. Vi kan ställa in hur ofta vi mäter per timme per dag, hur ofta vi mäter per timme per natt. Och om vi vill ändra till 2 gånger per timme istället, så klickar vi bara i ett nytt värde och klickar på bocken. Dagschemat, det vill vi kanske ska starta klockan 8 på morgonen. Då kan vi skriva i 8 och skicka det till enheten. Och sen klockan 19 på kvällen så ska nattschemat starta. Om du redan har värden i de här fälten för din enhet, så beror det på att vi har ställt in en grundinställning. Värt att veta det är att när du ändrar här så kommer inte enheten att ändra i realtid. Om den inte är uppkopplad i realtid så kan den heller inte ändra, utan enheten kommer att ansluta till plattformen. Den kommer att publicera sin information, sen kommer den att hämta nya inställningar, och väl den har hämtat sina inställningar så kommer de att gälla när enheten uppdaterar sig nästa gång. Du kan få notiser via mail och då anger du din mailadress och så måste du se till att aktivera dem så att de kommer ut till din mail. Och lite mer om larmgränserna ser du nedanför. Här kan man då ställa in lysdioden, och värden du kan ställa in är normal, som är det normalt sätt att lysdioden är igång. Du kan välja off. Och så kan du välja exception, som innebär att den bara egentligen visar när det är någon form av avvikelse. Och den sista, battery only, som visar om enhetens batteri är laddat på enheten genom att visa det med lysdioden. Du kan lägga in 3 stycken sms-nummermottagare. Och sen kan du också få ett status-sms. Och det här status-smset, det kanske du inte vill ha ut varje gång enheten uppdaterar sig. Utan här kan du då skriva hur många mätningar det ska gå innan du får ut smset. Vi tar ett exempel här. Så har vi 1 mätning per timme per dag och vi har 2 per natt. Det innebär att vi har just nu ett klockslag som är 11 timmar på dagen. Och sen så har vi 13 timmar på natten. 13 gånger 2 är 26. Och sen har vi 11 gånger 1 som blir 11. Så det blir alltså 37 mätningar per dygn. Och om vi då inte vill ha ut den här mer än var 5:e dag, så blir det då var 185:e mätning. Och då skriver vi 185 här och klicka på uppdatera det attributet. Sen kan vi då också välja om vi vill ha en starttid och en stopptid. Det här är ju bara ett meddelande som enheten kör för att tala om att allt är som det ska. Så därför så behöver du då se till att skriva in vilken starttid och vilken stopptid så du inte får sms mitt i natten. Det som skiljer temp-larmpaketet och vanliga larmpaketet är att larmpaketet har en utgång som du kan aktivera genom att klicka i bocken. Så nästa gång enheten uppdaterar sig så kommer den att läsa över uppdateringarna för utgången. Du kan sätta en undre larmgräns om du vill ha ett larm via sms och en övre larmgräns om du vill ha temperaturlarm via sms. Sen finns det separata gränser för mail. Jag brukar sätta så att jag kanske sätter, i mitt fall här, så har jag en värme i en fastighet. Och jag vill då ha ett mail om det går under 12 grader. Men om det går under 8
då vill jag också ha ut det via sms. Samma gäller med luftfuktigheten, och där har du bara luftfuktighetslarmsmöjligheter som default att kunna få via mail. Även den här sista rutan här, hämta uppdateringen, den är lite klurig, för enheten kommer ju att först publicera data och sen kommer den hämta sina inställningar som vi pratade om. Om du vill spara batteri, energi och så vidare, så behöver du inte kanske ha uppdateringar varenda gång enheten checkar in, utan du kanske vill ta bort de här funktionerna så att enheten till exempel var 300 gång den checkar in, hämtar sina uppdateringar och däremellan låter bli att se om den behöver ändra några inställningar. Så då kan du ändra det värdet här. Det finns också möjlighet att med hjälp av en bygel på kortet helt ta bort den här funktionen. Och då använder du egentligen den för att första gången enheten checkar in så lägger du in alla sms-möjligheter och sen tar du bort den. Det här gör det smidigare helt enkelt att spara batteri, göra det effektivare och framförallt att du behöver ju förmodligen inte ändra inställningar med jämna mellanrum. Här kan du se var enheten befinner sig någonstans och du kan naturligtvis bara ta och flytta på enheten. Tryck på finish så kommer den att placera sig där, och du kan också då naturligtvis zooma in, och i det här fallet så säger vi att Virsbo, där är den här enheten igång. Och så klickar man på finish och då är enheten placerad på den platsen. Det unika med Accurate-lösningen är att du har en lösning som både klarar SMS, den klarar precisionsmätning och dessutom så kan du konfigurera den ganska fritt i vår plattform. I plattformen så får du också tillgång till mätdata som du kan exportera. Och dessutom så är det möjligt att få in flera enheter i samma plattform och bygga en riktigt snyggt och skalbar lösning för dig. För mer information om våra larmpaket och templarmpaket så hör av dig till oss på 08 659 43 00. På vår hemsida finns tonvis av information om den här och andra lösningar från oss. Och där kan du också chatta dagtid med vår kundtjänst. Besök hemsidan på www.induo.com. Där hittar du allt som jag har pratat om. Och du, månadskostnaden för det här larmpaketet, den glömde jag nämna. Den är 149 kronor. Och då får du tillgång till enhet, plattform och presentation av data där du behöver den helt enkelt. Oslagbart enkelt. Besök vår hemsida och signa upp redan idag. Om du inte redan prenumererar på våra videos på YouTube eller hänger med oss på LinkedIn, så glöm inte att göra det nu innan vi säger tack och hej. Ha det gott, hej!